Då ska ni vara hjärtligt välkomna till detta sista inslag på festivalsommarturnén här med Live Stage och Nöjesguiden. Och vi är på plats på Kristallen-galan här. Vi tänkte avsluta den här festivalsommaren på lite random sätt. Vi tänkte kika med TV och musikeliten här om deras bästa gig i sommar. Det bästa jag har sett, bland det bästa, det som jag tyckte var det bästa jag personligen har sett, som jag har missat lite av de här större Gagga och allt vad de heter. Men det jag tyckte var som jag hade hemskt trevligt var när jag såg Magnus Uggla. Jag satt på en backöl och drack ur backen och såg hela konserten och tyckte det var sjukt bra. Så att det var... Peace and Love, eller vilken var det? Och det? Jag vågar inte säga det högt för att jag spelade på samma konsert, men jag kommer inte ihåg exakt var det var någonstans. Jag spelade något senare. Men det var... En av Ugglas konserter i sommar var bra. Ja, så var det. Jag har inte sett alla, men den var jävligt bra. Jag var på Polarpriset. Ja, och såg Live Aid Kit. First Aid Kit, förlåt. First Aid Kit Live. Kid Live, just det. Och jag måste säga att de tjejerna berör någonting inom mig som är... Alltså, jag bara undrar, hur ska det bli med de här? Och vad jag förvånas över är att jag ser dem på Polarpriset. Men sen ser man dem väldigt sällan, i alla fall i Sverige. Jag skulle vilja se mycket, mycket mer av de här tjejerna. Ja. Nej, det senaste gigget, det var nog i Miami för 1,5 år sedan. Swedish House Mafia, om det nu räknas. Det är icke fricke. De svarvar ju bara vax, men det var bra. Det var grymt. Det var riktigt fett, om vi talar det språket. Det var, vad hette det, Mosquito Motel eller någonting sånt där. Körde de på stranden där. Tjuvade lite, stod precis utanför tältduken. Men det hördes ju, det var inga problem. Och kunde titta in. Inga problem det heller. Jag går inte på konserter. Jag är en hedenhös som lyssnar hemma på Frank Sinatra och Sammy Davis Jr. och Dean Martin. Och du vet, de är ju borta sedan länge. Och vad finns det för surrogater då? Nej, det är inte mycket. Men jag har varit i närheten av Way Out West. För att min dotter var där. Jag skjutsade henne till Way Out West. Så att jag var väldigt nära. Du såg? Jag var väldigt nära där. Ja. Det var ingen hemlighet att Bruce var gästade dig här i somras. Har du några backstage-historier eller hur var det? Var det trevligt? Ja, det är som vanligt. Det var ju, hela gänget var ju där och det dracks måttligt och trevligt. Och min grabb hade gjort en sjuhelvetes bra meny och det var fantastiskt. Var du nervösa innan eller? Nej, inte det minsta. Därför att vi brukar ha dem allihopa, de här stjärnorna. Så vi vet ungefär vad de vill ha. Det lär vi oss, va? Ja. Nej, så det är inga problem alls. Det är bara roligt att de kommer. Men de är inga rockstjärnor behind the scenes. Det är ganska lugnt. Det går ganska lugnt till, eller? Jag har aldrig träffat sådana där som kastar ut tv-apparater och sånt där. Utan, eller hur? Nej. Utan, nej, det var fantastiskt. För mig är det LFMAO på Gröna Lund förstås. Jag tycker Gröna Lund har Sveriges bästa konsertscen. Absolut. Jag har inte sett någon konsert i Sverige, men jag såg Swedish House Mafia på Ushuaia på Ibiza. Det var ett fasligt drag. Det var det? Ja, det var det. Skrillex. Peace and Love. Ja. Jävla drag. Visst var det? Ja. Jag plockade äpplen helt själv i typ 1,5 timme. Ja, det var det. Ja, det var grymt alltså. Ja. Ja, det var grymt. Ja. Något annat bra i sommar du har sett sådär, eller? Ja, det kommer. Det kommer på Swedish House Mafia på Friends Arenan. Kommer vara bra. Laddad? Ja, som fan. Jag har inte sett några gig. Ingenting. Jag har liksom varit ute på min koja längst ute i skärgården. Jag har sett några torskar. Ja. Nej, men alltså det är torsken är tillbaks. Fantastiskt. Vi pimplar torsk och vi täljer pilbågar och vi badar. Vad är senaste så här bra gigget du kommer ihåg du såg? Oj, det är så jävla länge. Jag är liksom pappa och så jävla mycket pappa. Vad var det bästa jag sett på länge? Ja, det är jävligt länge sedan. Dire Straits på kaféet. Det var innan du var påtänkt. Vad är bästa gigget du har sett i sommar? Nej, det är bara mina syskonbarn, så att du får inget annat svar ur mig. Vad är det då? Alltså, First Aid Kit. Ah, det är faktiskt inte om. Snyggt. Var du på Way Out West-gigget? Var du på Way Out West-gigget? Nej, det var jag inte. Men jag har sett dem några gånger i sommar. Alltså, jag har varit på Almedalen och typ hängt med politiker. Jag har fan inte sett en enda spelning på hela sommaren. Inga festivaler, ingenting? Nej, inte ett skit i år. Jag har varit på Almedalen i en festival. Men jag har gjort så jävla mycket festivaler, så jag orkade inte i år. Jag åkte runt i en bil och var bekväm.
Men jag tänkte se skitmycket i höst. Jag är jättearg för att jag missade Florence and the Machine på... Det var bra. Ja, det var ju faktiskt fantastiskt på Way Out West. Det var väldigt, väldigt bra. Och sen var Coldplay väldigt, väldigt bra på stadion, även om det var bättre förra gången. Han sjöng lite falskt nu, men det var mycket bättre show. Mycket mer ljus och konfetti och... Coolt med publiken, stod med alla olika så färgade band, så det var bra. Stod du mös med någon tändare när det var Fix You? Nej, det gjorde jag inte. Jag är gammal, jag var på väg hem då. Ja, så jag slippade köerna. Ja, men du har inte varit på något i sommar eller? Nej, om man inte räknar med att jag var och tittade på, vad heter det, Tommy Nilsson på Möja. Men jag utgår från att vi inte räknar det. Det var inte Avicii. Nej, det var Tommy Nilsson, det var på Möja. Och det är det närmaste jag har kommit till en festival på hela sommaren. Jag har varit på en enda festival, nej, två festivaler. En som heter Gainesville. Och där såg jag Nick Lowe och det var rätt grymt. Nedtonat men bra. Mm. Picknickfeeling eller var det? Det var mycket picknickfeeling. Annars är det Way Out West och Blur. Ja, vi har ju rattat en festival själva, Lunds humorfestival, som precis gick av stapeln i helgen. Så att jag får nog göra lite reklam för den. Humor. Jag tänkte mer musik sådär, men... Nej, alltså, jag har ju jobbat rätt mycket med den här festivalen, så jag har tyvärr inte lyckats se så mycket musik. Men jag har hört mycket, jag har läst mycket på Twitter att det har varit helt fantastiskt. Ja. Men tyvärr är inte någon egen. Jag såg Madonna tidigt i Göteborg, men det var ingen vidare. Du är boys. Äntligen en svensk tv-gala där man som är underhållande och man slipper ta fram skämskuddet. Alltså. Tycker du? Ja, jag tycker äntligen. Vad glad jag blir. Alltså, var det målet att ni liksom... Nej, jag hoppades att undvika skämskudden, men målet var nog ändå att åtminstone kanske göra några saker annorlunda. Och ja, vi funkade väl och funkade väl inte, jag vet inte, men det var, vi hade kul. Jag tycker äntligen liksom, men det enda var det här Löfven och Montazami som var lite scriptat, kanske man var lite... Ja, för att de höll på att skriva om det vi hade skrivit. Ja. Jaha. De skrev om, alltså in i det var superkrissamtal, folk sprang omkring, det är mayday, mayday, de bråkar här. Så det var kris där och det var, ja det blev vad det blev, men det var ett härligt möte ändå på något sätt. Ja, kul. Du har positiv energi, du är en härlig person. Det är samma, jag är skitkul. Vi på Lifestage TV och Nöjesguiden. Vi håller på att summera festivalsommaren 2012. Vad är det bästa ni har sett i sommar? Är det Springsteen för dig eller vad känner du? Ja, Springsteen var jättehärligt såklart, men kan man svara någonting tråkigare? Man borde egentligen få huvudet avslaget. Du säger lite grann om hur up to date Fredrik är med musikscenen. Men jag såg inte ens Springsteen, så jag är ju ännu mindre up to date. Jag såg The XX på Berns häromkväll. Det var magiskt, måste jag säga. Jag var ju inte där. Fy fan, vilket jävla bullshit. Han såg på Instagram att många trendiga människor var där. Oj, givetvis. Jag var inte där. Jag har aldrig hört dem.